jag vet inte, jag hade alltså ta var för industri alltså Berlin spalt väl. Hade bara ta var torra där vi får två för formen utbildning här i landet så det kostar mig. Det är så stort att knäcka det. Alltså jag inte så att de gör det. Jag hade bara ta torra där det. Det angår i morgon 2 mål om månaden. Linjen skiftar som har varit åtta. Det är väl närmast perfekt att det kan vara att det är en final det så tapp. Ja. Så det var dåligt att spela det. Det extra nekva pressar så från avskårar och hårt och det ordentligt perfekt för finalen. Det var det. Presko teacher Arus lägger dig för att koppa Chalten till det nu. Ska åka spela köra vi skulle ha upp på Chalta, backstone upp på Chalta. Och så tänkte vi så vi ska bara köra och komma till att vi tar för flackskift ut den här va. Och här det tycker jag som vi vinner att vi ska renna långt där. Så du tror framvis spelar väl på att vi tappar den första finalen kvar. Ja, tack. Jag tycker vi ska ju storma mot 3 eller 3 mot 3 så hur. Vad var det?